Demokrati, grunder. Demokrati. Vi delar upp demokrati som metod och demokrati som idé. Demokrati som metod, det är olika typer av majoritetsbeslut. Så kallade demokratiska beslut. Demokrati som idé är de mänskliga rättigheterna som till exempel yttrandefrihet, mötesfrihet och tryckfrihet. Demokrati är folkstyre, delas in i direkt demokrati och indirekt demokrati som även kallas för representativ demokrati. Demokrati, några viktiga saker som måste vara uppfyllda i en modern demokrati. Åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Människor har rätt att fritt uttrycka sina åsikter. Allmän och lika rösträtt. Alla myndiga personer som är medborgare ska få rätt att rösta oavsett kön och hur mycket pengar de har. Lika rösträtt betyder att alla har en röst, inte fler. Fria och regelbundna val. Valen måste utlysas i god tid så att alla hinner förbereda sig och skaffa information om de olika partierna och vad politiker vill göra, tycker och vill göra. Det ska finnas flera partier att välja mellan. De måste komma med jämna mellanrum som till exempel i Sverige vart fjärde år. Valhemlighet. Valhemligheten måste respekteras. Man får inte tvingas att berätta vem man har röstat på. Majoritetsbeslut ska råda. Det är majoritetens vilja som ska gälla. Och rättssäkerhet. Alla domar och straff ska ha stöd i lagen. Annars ska ingen person kunna dömas. Alla ska behandlas lika efter samma lagar om de hamnar i domstol. Och man ska ha rätt till en advokat. Direktdemokrati innebär att alla medborgare röstar i alla frågor. Det finns inget parlament utan man möts, träffas och röstar. Representativ demokrati eller då indirekt demokrati. Vi väljer politiker som bestämmer åt oss. Politikerna har det som jobb att fatta beslut och stifta lagar. I riksdagen handlar det om heltidsjobb, men i kommuner handlar det om att man gör det på sin fritid. Politikerna har experter till sin hjälp, tjänstemän som hjälper till att fatta rätt beslut. Demokratiska spelregler. Det finns rättigheter som vi har sett tidigare, men det finns också skyldigheter. Skyldigheterna är att man måste följa de lagar som politikerna bestämmer om. Man behöver inte hålla med, man får kritisera, man får försöka påverka politiker att ändra lagarna, men man får inte hota politikerna.